Välkommen till lektion 8. Idag blir det lite förberedelser, alltså grepp, uppställning och lite bollplacering. För det måste ju vara viktigt. Borde inte det ha kommit absolut först? Ja, det beror helt och hållet på hur man ser på det. För ni har redan bevisat att det är andra saker som kanske är viktigast. Om vi börjar med greppet. Så är det faktiskt så att jag tycker inte man ska hålla på och vrida och flytta tummen hela tiden för att korrigera för kanske vilken klubba man har eller vilket håll man slår bollen. Utan när ni har hittat ett grepp som ni trivs med så kan ni definitivt behålla det. Däremot finns det andra saker som är ganska viktiga. Av någon anledning så är det många som faktiskt tycker att det är väldigt skönt att hålla klubban mitt in i handen. Men då blir vi lite stela. Jag hade köpt det om det hade varit puttning vi pratade om. Men vi vill ju skapa en bra release och ett bra tillslag. Så då gäller det att vi inte håller den i handen. Utan vi låter den komma ut i fingrarna. Härifrån så kan jag få mycket mer rörelse än om den ligger i handen. Det kan till och med vara så att den faktiskt, det gör ont när jag svingar och försöker slå till bollen. För den alltså fastnar på grund av att den ligger för mycket i handen. När vi pratar uppställning så känner jag att den viktigaste uppgiften för uppställningen är faktiskt att få en bra balans. Det innebär att om jag sträcker mig för mycket framåt så håller jag på att ramla framåt och står jag för mycket rakt upp så blir det lätt att jag håller på att ramla bakåt. Här måste vi känna att vikten är någorlunda på rätt ställe, alltså någorlunda mitt på foten. Och därmed kan vi hålla en ganska vettig balans. Det finns inget så här långt ifrån ska jag vara. Jag har ganska korta ben och ganska lång rygg så jag hamnar ju alltså lite längre ifrån. Jag har mer luft här än någon som tvärtom skulle ha väldigt långa ben och lite korta rygg i förhållande till varann. Så här handlar det mycket om att hitta bra balans och alltså ha kontroll på vad vikten är på foten. Inte för långt fram och inte för långt bak. Men sikte då? Vad är det vi håller på med? Vi måste ju veta var vi ska någonstans. Ja, jag är helt övertygad om att ni redan har förstått varför det här ligger så mycket senare. För vad har ni egentligen gjort de här lektionerna? Jo, ni har visat att även om ni har stått likadant varje gång så har ni kunnat slå bollarna åt alla tänkbara håll för att klubban har slagit olika slag. Och det är jätteviktigt att förstå att bollen bryr sig faktiskt bara om hur klubban är riktad. Inte hur ni är riktade. Jag kan slå bollen på alla möjliga sätt så länge jag bara tänker på att klubban kommer tillbaka på rätt sätt. Står jag väldigt öppen i min stans eller till och med ganska stängt så kan jag fortfarande ta bollen dit ner för att klubban gör i stort sett samma rörelse. För att använda då den bakre handen och kunna jobba så mycket framåt och trycka iväg bollen och få lite extra fart. Ja, då är det bra om vi tänker oss i linje med målet att vi ställer oss inte i vägen för oss själva. Härifrån blir det alltså väldigt svårt och det här kallar man då för att man står stängt. Står vi då rakt eller kanske lite öppen. Det här är överdrivet, men lite öppen. Och vinklar fram lite grann den främre foten så har vi lättare att gå fram och trycka fram slaget dit vi vill. Sen då? Ska jag inte sikta in någonting? Jo, titta vad proffsen gör när ni ser dem på tv. Varför de pratar mycket sikte och grunder är ju för att de redan har en sving som faktiskt funkar, som är stabil och tar bollen ungefär till samma ställe hela tiden. Så när de väl har skjutit in sin sving och får den att bli stabil, det är självklart, då är också siktet väldigt viktigt. Men vad är det de siktar in? Jo, man pratar mycket om ett mål.
försöker hitta en liten peggbit, man försöker hitta en liten grästuva. Nu är det ju fusk med en pegg, men det är ju för att ni ska se vad jag menar. Och så riktar jag in klubban där så att jag får en känsla av klubbans förhållande till målet. Därefter sen så kan jag svinga så som jag vill. Sikta in klubban. Allting därifrån. Klubban är viktigast för vad bollen tar vägen. Och det har ni redan visat genom att vrida och vända på den. Och sen att vi inte ställer oss stängt med rumpan mot mål. För då blir det svårt att gå fritt mot mål. Kan till och med ge skador. Så gärna rakt eller lite öppen. Så att ni känner att ni kan kasta iväg allting i den riktning vi faktiskt vill komma. Vad säger vi om bollplacering då? Ja, nu är det ganska många som faktiskt tycker att det är klubban som avgör bollplacering. Jag hävdar att det är läget som avgör bollplacering. Även om jag nu står på en matta så ligger ändå bollen faktiskt på marken. Jag ska alltså attackera bollen uppifrån. Det innebär ju att den naturliga lägsta punkten är någonstans mitt i. Och för att kunna nå den på ett vettigt sätt så kan jag inte ha bollen här framme där jag faktiskt skulle ha haft en driver. Så försöker jag göra någonting här så blir det lätt att jag får väldigt svårt att komma rätt ner mot bollen. Och dessutom är det så att om bollen hamnar väldigt långt fram så blir det också lätt att jag börjar gå in igen i svingen. Så när vi pratar att svinga lite inifrån och få en vettig träff så gör vi det mycket, mycket knepigare om bollen ligger för långt fram. Lite personligt, lite beroende på hur mycket vi rör oss i svingen. För det är inget fel att jobba fram vikten lite grann fram. Främst när vi slår järnklubbor och allting från gräs. Så känn efter, om ni får svårt att svinga inifrån, prova att lägg den lite längre bak. För då blir faktiskt svingen lättare. Skulle den ligga väldigt långt bak, ja då är det ganska lätt att svinga inifrån. Det kräver lite mer timing, det kräver lite tidigare release. Men det funkar alldeles utmärkt. Så när ni tänker bollplacering med allting som ligger på gräs, strunta i vad det är för klubba och tänk istället hur ni ska attackera den. Ska vi slå den uppifrån, ja då ska den inte vara för långt fram. Men nu blir det ju skillnad med driver. Driven däremot, ja, jag peggar ju ganska högt så då kan jag faktiskt ha bollen relativt långt fram. Nu brukar inte jag ha det i alla fall för att min timing avgör jag ändå i förhållande till bollen. Så jag kan faktiskt slå bollen även här på den bakre foten. Men generellt sett, ta ett riktmärke, inte så mycket foten utan någonstans i ljumsken. Om jag skulle ställa mig brett eller kanske lite mer tätt ihop så påverkar inte det bollplaceringen i förhållande till svingen. Har jag innanför hälen så blir det gärna att står jag brett så åker bollen fram och nu så åker den bakåt. Tar ni ett riktmärke här, höftkulan eller ljumsken, ja då är den samma hela tiden. Även om ni skulle få för er att ändra lite grann i hur ni faktiskt står till bollen. Att flytta bollen fram gör att vi hinner stänga klubban bättre ett litet tag. Men efter en 2 veckor så kommer det istället ge att svingen gärna går in och så kanske vi skär den ännu värre. Så det är lite grann någon liten snabb fix för att det ska funka ett tag. Vi måste ändå i slutändan lära oss timing. Vi kan inte ändra grepp och tro att timingen försvinner. Vi måste ändå ha en rak klubba i träffen. Vi kan inte flytta bollen och tro att timingen försvinner. Vi måste ändå anpassa timingen efter vad bollen är. Så vi kommer inte ifrån det i alla fall. Tro inte att bollplacering är någonting magiskt. Utan även här, våga kolla lite grann vad ni tycker är bekvämast. Jag har överlag bollen längre bak än vad man skulle säga normalt. Men det känns bättre för mig. Och det är ju det handlar om. Vi måste ta oss tid och känna, okej, det här funkar för mig. För att summera lite grann av det vi kallar förberedelser, eller som många faktiskt säger, grunder. Så är det alltså att vi måste delvis hitta en balanserad uppställning.
Det är balansen som är det viktiga. Inte på millimetern exakt hur ni står. Nu när ni faktiskt har lärt er att komma tillbaka med en rak klubba i träffen, ja, då har uppställningens sikte också betydelse. Så att vi ställer oss i stort sett samma hela tiden. Men innan ni har koll på var klubban tar bollen, så blir det lätt att man ställer sig olika hela tiden. För man tror alltså att man har stått fel. Och det hör jag ofta när jag är ute och spelar. Så först måste vi lära oss att slå rätt. Sen kan vi lära oss att stå rätt. Bollplacering, ja, läget mer viktigt än klubban. Och greppet, se till att det hamnar ute i fingrarna så att vi inte håller den här ute. Det här är lite grann som kritstadiet när barn lär sig rita med en krita. Men för att få finkänsla och rörelse så hamnar sedan pennan ute i fingrarna. Och det här är lite grann samma sak. Vi behöver känna vad vi gör och då bör allting ligga i fingrarna. Lycka till med det här. Och än en gång, ni som har kämpat igenom det här har redan förstått det är viktigare hur jag slår än hur jag står.